Ja. Hej och välkommen till Sven och Nick och testa. Då kör vi hamburgarchallenge 150 gram. Ja, och om ni har sett, ni som har sett de tidigare videor, vi har kört 45. Vi har prövat 90 gram och det handlar helt enkelt att ja, vi ska försöka äta det fort. Vi ska försöka äta fort. De här hamburgarna såg inte bra goda ut faktiskt. De gjorde inte det. Men nej, det Vi kommer lägga ner en timer på det här nu sen. Ja. Jag kan säga att 45 gram, det åt du upp sådär. 90 gram, då har du åt det på en minut. Exakt. Jag tog mig 3 minuter för att jag kunde, ja jag vet inte. Men. Och den här vet jag inte hur det kommer gå, men den såg inte god ut. Men... Den såg jättekast ut. Den såg helt värdelös ut faktiskt. Men vi prövar. Ja, kör. Topp för dig. Får vi dricka? Nej, eller jag vet inte. Det var inte god, men... Alltså den var inte god. Jätte bättre än borde, måste jag säga. Vad sa du? Nu börjar det gå trött. Men nu börjar vi. Men det var för att den är inte god. Ja, den är dålig då, smakar inte illa. Jo, om man jämför med där jag bor. Ja. Så går det inte att jämföra. Nej. Usch, vad äckligt. Det var ju inte gott. Det var ju... Jag var här med, men det måste vara ost, va? Den är inte färdig smält. Eller får man dricka? Jag vet inte. Vad tycker du? Mm. Va? Gud, nej, alltså det här köttet var inte bra. Men... Vad rinner svett. Ja, snarare den där lilla biten. Mm. Det är inte lika snabbt på det här. Nej, men jag tycker inte om det. Okej.
Vad tyckte du om man betygsätter den mot för de andra vi äter? En två år kanske. Det är samma här. Nu är jag mätt ganska rejält mätt. Hur är det med dig? Jo. Ja, låter det upp lite kött för att, vad heter det, den var inte... Ja, men hur det är? Va? Du fick ut massor kött. Mm. Typ en sån bit. Du måste äta upp den för 17. Nej, inte med icke-smält ost. Usch, jag får med aldrig med en hamna, vad vet du det? Alltså, det är den sämsta hamburgarrestaurangen i stan, eller vad säger du? Och du kanske inte ska avslöja vad det är. Jag väntar på din plats. Vi har ingen papper. Bra kämpat. Alltså, när jag gör hamburgare, då gör jag ju så att osten är helt smält. Jo. När den inte är det, då får jag inte i. För jag tyckte det blir så konstigt. Existens. Vad heter det? Konsistens. Den. Jag har en konstig existens. Jag vet inte riktigt hur det fungerar då. Det existerar konstigt. Ja. Ja, ja. Det var väl allt vi hade. Ska vi... Nej, det var ju... Det var det jag skulle säga. När han började vara fast inte så bra. Vi hade förra gången åt det... Var det Monami, om vi kan säga det. På Ertsjön. Jättegod, 90 grammare. Första gången åt det var från samma ställe som här. Det var 45 gram, så det var ju åt den på. Det kommer inte att bli knappt i alla fall. 50 sekunder. Så jag försökte trycka i oss 90 och 150 så fort som möjligt. Det här för 150, ja, det gick inte bra för mig. Men det var inte faktiskt så där kanongod som 90 gram var. Nej, det var inte det. Jag har ju problem att äta för den skull. Ska vi testa 200 nästa gång? Jag tror jag faktiskt ska göra det.